24,11, das ist dann f ab 0 hoch f prim 0 für, oh, es gibt die Und da, so haben wir f ab x, liegen wir 5, liegen wir da, e auf Hüttel x. So f ab 0, das ist aber 5 e auf Hüttel 0, oder 5, exakt 5 ist das. So f prim auf x, f prim x, liegen wir, exakt samma. Det vill säga f prim 0, det måste vara samma också. 5 upphöjt till, e multiplicerar med e upphöjt till 0. Då är det 5. Det är exakt samma. Ska vi titta på b? F av x är lika med 4 e upphöjt till 3x. Så f prim, nej, f av 0, det måste vara 4. E upphöjt till 3 multiplicerar med 0. Den här blir 0 allihopa, så blir det 1. E upphöjt till 0 är 1, så har vi 4 där. Så f prim x har vi 4 multiplicerar med 3 multiplicerar med e upphöjt till 3x. Då har vi 12 e upphöjt till 3x. Så har vi f prim 0. Så har vi 12 e upphöjt till 3 multiplicerar med 0. Så har vi den här hela blir 1, så har vi bara 12 kvar. Varför det? Därför att e upphöjt till 0, eller ett tal upphöjt till 0 är hela tiden 1.